tänkt på. Ja, exakt. Nu fick han hoppa i händerna. Ja, exakt, exakt. Ja, riktigt piss. Ja. Tycker du jag måste... Nej, det var väldigt sådana bra. Ja, det första är ledig. Kan du ta in den här? Ja, det kan jag. Skicka ut din tränare, eller du måste bussa dig om du har hållit. Eller vet du vad? Kastar du? Ja, det är klart. Kastar. Så mycket han har gjort för Malmö, det är hjärtat han visar. Han pratar i telefon. Det är helt magiskt. Jag är oerhört tacksam att få vara med på hans tid här i Malmö. Jag är extremt glad är jag faktiskt. Där är han ju. Mr. Number 9. Snyggmackan! Ja, vi måste spela i den, tyvärr. Vem är biransvarig? It's coming. Kolla var det är. Ja. Till vad jag filmar jag pratar till på. Puss. Nu är det bra. Det är ingen bra tv detta hovarpratet. Jag blir filmad samtidigt. Jag tror jag bara sagt ja och där under hela telefonsamtalet. Alltså, jag tänker att det kan inte bli bra tv detta där var jag. Ja, jag har det helt tom nu.
Fullt med glädje, men ändå lite sorgligt också. Det är en blandade känsla. Man är väldigt glad, men man blir också väldigt tung. Men i och med att det blir så fint lag, eller hur? Det är många som har sagt det. Supportar vi bra, men vi har sagt att vi har redan gjort vårt. Vi har gjort, ja. Det var därför jag inte heller ville göra någonting nu. Det var i Torsnäs eller mot Kiev hemma. Mitt avsked, och det här blev liksom bara en plus i kanten att vi kunde bli gruppetta liksom och göra en så pass bra match. Så att idag var det bara laget. Senast var det kanske lite mer, fick jag lite extra. Det är lite magiskt att besegra FCK på hemmaplan. Det är liksom inte så Ja, men det är väl klart. Det är helt just vad vi har pratat om också, vad vi vill nå. De här åren, vi vill närma oss FCK liksom. Hur det än är så gäller det att vara ödmjuka och säga att FCK har ju varit bäst och är fortfarande störst om du kollar runt organisationsmässigt och pengamässigt. Man köper spelare för betydligt mer liksom. Och just att vi har pratat om att vi vill närma oss och de har varit i Europa 4 år och idag slår vi dem liksom. Så det är ett bevis att vi är nära i alla fall. Det är alltid svårt att jämföra, men det blir ett bra slut.